Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Välkomna kära lyssnare till det första avsnittet av podden Hej på svenska. Podden som hjälper er att lära er svenska steg för steg på ett enkelt och roligt sätt. Jag är Ahmed och jag är väldigt glad att vara med er på denna läroresa. Och med mig i studion idag har jag en fantastisk gäst som kommer att hjälpa oss att förstå grunderna i svenska, nämligen Sara. Välkommen Sara! Tack Ahmed! Jag är jätteglad att vara här med dig idag och att få dela med mig av svenska språket. Jättebra! Idag i vårt första avsnitt kommer vi att fokusera på att presentera sig och hälsa, vilket är en av de viktigaste grunderna i alla språk. Vi börjar med den enklaste frågan du kan ställa när du träffar någon ny. Sara, hur säger man hej på svenska? Hej på svenska är helt enkelt hej. Hej, väldigt enkelt. Okej, hur säger jag hur mår du? Om du frågar en person säger du hur mår du? Och om du pratar med flera personer, som jag just sa till dig, kan du säga hur mår ni? Okej, hur mår du eller hur mår ni? Och vad är det naturliga svaret på den frågan? Svaret kan vara jag mår bra tack, eller helt enkelt bra tack. Du kan också säga jag mår också bra om du vill säga att du också mår bra. Utmärkt! Så om jag träffar någon svensk kan jag säga hej, hur mår du? Och de kan svara jag mår bra tack eller bra tack. Det är väldigt enkelt. Okej, när jag träffar någon för första gången vill jag förstås veta vad de heter. Hur frågar jag vad heter du? Den frågan är väldigt viktig. Du säger vad heter du? Vad heter du? Fint. Och hur svarar jag och säga jag heter? Du säger jag heter och fyller i med ditt namn. Till exempel, jag heter Sara. Så jag kan säga jag heter Ahmed. Nu när vi vet namnet vill vi gärna veta var personen kommer ifrån. Hur frågar jag varifrån kommer du? Den frågan är varifrån kommer du? Och för att svara på den säger du jag kommer från och fyller i med namnet på ditt land. Till exempel, jag kommer från Sverige. Så jag kan säga jag kommer från Egypten. Nu har vi lärt oss namn och land. Det finns en fras vi säger när vi är glada att ha träffats någon. Hur säger jag trevligt att träffas? Det säger vi trevligt att träffas. Trevligt att träffas, ett vackert ord. Okej, eftersom vi pratar om hälsningar, hur säger vi god morgon, god kväll och så vidare? Du har god morgon för god morgon. När dagen har börjat kan du säga god dag för god dag. På kvällen säger vi god kväll för god kväll. Och innan du går och lägger dig säger vi god natt för god natt. God morgon, god dag, god kväll, god natt. Väldigt viktiga ord för vardagen. Okej, det finns några enkla ord som vi använder mycket, som ja och nej och tack och snälla och ursäkta. Hur säger vi dem på svenska? Ja är ja, nej är nej, tack är tack, snälla är snälla och ursäkta är ursäkta. Utmärkt! Ja, nej, tack, snälla, ursäkta. Dessa ord kommer att vara väldigt användbara i alla konversationer. Okej Sara, för att repetera det vi lärt oss i det här avsnittet kan du göra en snabb introduktionskonversation som vi frågade och svarade på. Absolut, jag börjar. Hej, jag heter Sara.
Vad heter du? Hej Sara, jag heter Ahmed. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas, Ahmed. Varifrån kommer du? Jag kommer från Egypten. Och du? Jag kommer från Sverige. Fantastiskt! Nu kommer lyssnarna att kunna föra en enkel konversation för att presentera sig. Innan vi avslutar vårt första avsnitt vill vi sammanfatta de ord och fraser vi lärt oss idag. Hej! Hur mår du? Hur mår ni? Jag mår bra, tack. Var heter du? Jag heter. Varifrån kommer du? Jag kommer från. Trevligt att träffas. God morgon. God dag. God kväll. God natt. Ja. Nej. Tack. Snälla. Ursäkta. Med detta avslutar vi vårt första avsnitt av podden Hej på svenska. Vi hoppas att ni har haft nytta av det och gillat det. Håll utkik efter nästa avsnitt där vi kommer att prata om familj och boende. Vi ses snart. Hej då! Hej då!